Det var en gång två systrar. Stora syster. Hej! Och lilla syster. Hej! Och en liten älv också. Just det! En liten elva också. Wow! Oj! Var försiktig, lilla syster. Du kan peta ut någons öga med den där. Och stora systern var superduper tråkig. Hörru! Jag är jätterolig. Nähä! Hur som helst. Det var vinter och mycket kallt. Vi måste hitta en varm plats där vi kan sova, lilla syster. Jag vet ett ställe. De har de mjukaste och varmaste sängarna i hela världen. Var då någonstans, lilla elva? Bortom de blå bergen. Ja, de blå bergen! Prenumerera för fler videor och häng med till Disney Junior för att se dina favoritserier.